Tjena alla mina mongon. Mår ni bra eller? Ska jag låsa in mig här i min ensamhet i köket, vet ni. Och här inne händer det mycket trevliga saker. Som att jag ska dricka kaffe. Kaffe. Ja, tack för de uppmuntrade orden från förra inlägget. Du kan börja så här och så här. Fan vad ni är goa. Ni är goa i huvudet allihopa. Om jag inte hade haft er, vad fan hade jag då bloggat om eller för? Så tack. Är jag snygg nu eller? Jag känner mig rätt ensam här hemma. Jag har ju mina underbara små barn. Det har jag. Så jag ska inte klaga. Jag klagar inte. Jag känner bara mig lite ensam. Jag har ju dem. Men... No. Livet går on. Som sagt. Nu ska jag hälla upp lite kaffe här till mig. Nu kommer snart en huligan in genom dörren. Mammas baby. Hi. Är det du? Ja, titta. Turn around baby and walk out the door please. Thank you, see you soon. Då sitter du och kollar på barnkanalen där inne. Har du så trevligt och mysigt så. De har precis ätit frukost. Tredje gången gilt då. Grabbar. Nu ska vi se vad jag. Det spelar ingen roll. Ja ni. Den som väntar på en gång väntar aldrig för länge. Eller hur säger man? Eller hur är det? Hur brukar du säga? Hina. Du sa. Vad trevligt att jag fick smör på hela fingrarna. Kunde ju lika gärna fått det på hela handen. Så att man ska inte klaga. Idag är det tisdag och jag har inte någonting att göra. För barnen är sjuka. De är hemma från dagis. Så jag kan inte gå till skolan. Livet står ganska still. Från punktet till punktet. Tar det typ 10 timmar att förflytta sig. Vill jag lova. Men livet har sin jargong. Charmiga gång. Jargong. Om man ska säga. Ja, tack och åter tack. Den där mjölken kan jag inte använda. Den har gått ut för länge sedan. Nej, skoja. Nu ska vi se här. Jag fick i alla fall VG i svenska. Yeah, I'm done with the fucking svenska now. Och nu ska jag börja på samhällskunskapen. Och jag tror att det kommer bli ganska lätt. För jag tycker det är ganska intressant. Men man vet ju aldrig. Så är det. Det är så det är. Trallilalala. Nu ska jag dricka det här. Första! Vissa människor här i världen kan irritera mig så nordin förbannat helvetes jävla mycket. Om folk bara kunde lära sig hålla käften och acceptera andra människor för hur de är, då skulle livet bli mycket lättare för var och en. Kan ni fatta det eller? Eller spela upp det här inlägget en gång till. Okej? Okay? Okej, okay, men jag kan inte göra det här just nu. Jag måste ta hand om mina barn. Men ha det bra så länge.